Hej, jag heter Matilda, jag är 15 år och jag är på mitt utbildningsår i Australien. Jag har varit här i 3 månader och under 3 månader så har jag sett att det är väldigt många skillnader mellan skolan i Sverige och skolan i Australien. Så i den här videon tänkte jag berätta om några av de skillnaderna som jag har märkt. Den första skillnaden mellan skolan i Sverige och skolan i Australien som verkligen är märkbart, som ni kanske också märker, är uniformer. I Australien så har, jag tror alla skolor har uniform och speciellt min skola är jättehård med uniformer. Vi har sportuniform, formal uniform och så har vi så här vanlig varje dag uniform. Och den uniform jag har på mig nu, det är en uniform som jag har varje dag. Och sen så är man hård med allt annat, till exempel så att man måste ha ett uppsatt i en tofs om du har, måste ha ett uppsatt om det är längre än axlarna. Och sen så får du inte på dig smycken. Du får ett par örhängen, så om du har, till exempel som jag har 3 hål här och 2 hål där. Då får jag bara ett par örhängen. Och du måste även ha speciella väskor. Alltså, du får inte ha vilken väska du vill. Du har en speciell ryggsäck och du har en speciell väska till dina sportkläder. Och sen får man inte ha så mycket smink. Och du får inte heller ha naglack eller lösnaglar. Skillnaden är att du väljer dina ämnen själv. Jag har bara 2 ämnen som jag måste ha och det är engelska och matte. Och nästa år när jag börjar year 12 så behöver inte jag ha matte. Så det är bara engelska jag måste ha. Jag har till exempel valt marine science, alltså marinbiologi. Och där jobbar vi med att få vårat license till båt. Och dykarcertifikat och massa sånt. Så marinbiologi helt enkelt. Legal, vilket är juridik, så vi pratar om lagar och allt sånt där. Och sen så har jag även bild och idrott. Och det kan du även ändra ämnen. Så efter en like semester, som är 2 terminer, så kan du välja, eller så kan du ändra ämnen. Till exempel, om jag vill inte ha bild längre, utan jag vill ha typ franska. Ja, men ni fattar. Och det tycker jag är jättebra. För att annars blir det typ så här. Alltså, när du måste ha fysik, biologi, teknik. Man bara, nej, jag orkar inte med det här längre. Förlåt, mina världssyskon är bakom. Ja, mina världssyskon är mitt rum, jag skulle in där. Det skillnaden som jag har märkt är att skolan lägger ner pengar på eleverna. Till exempel, mina kompisar som har biologi har fått en kyckling som de ska ta hand om i 5 veckor. Då har alltså skolan köpt en kyckling till varje elev som har biologi. Och det kanske är ändå typ så här, om 20 personer. Och samma sak i marine science. Så har vi fått fiskar som vi ska ta hand om. Och fiskarna ska få barn. Yngel. Ja. Så då har alltså skolan köpt fiskar till oss. Och alltså jag tycker det är jättekul att skolan verkligen vill lägga ner pengar på eleverna. Det känns så här. Jag vet inte, men det känns kul. Den här skillnaden är att man åker på camps. Alltså läger. Från. I alla fall så att du åker på ett läger från årskurs 1 till årskurs 11 varje år, och det kan typ vara mellan 2 till 4 dagar. Och jag var på mitt läger för en och en halv månad sedan, och alltså det var verkligen så kul. Vi gjorde massa saker och det var så här, alltså man är den utanför sig comfort zone varje dag som utbildstudent. Men alltså där gjorde jag alltså så mycket saker. Vi bland annat klättrade ner för ett berg 50 meter. Vi hade såhär sel och sånt, men ändå, det var, alltså det var så coolt. Det finns en massa andra läger, till exempel jag och min marine class. Vi ska åka på ett 8 dagars långt läger om 4 månader tror jag. Där vi ska då ha vårt dykarcertifikat. Och hur coolt är inte det? Den sista skillnaden som jag verkligen har märkt som är såhär, ja men typ stor skillnad. Det är att du får inte gå från lektionen tidigare. Alltså det är såhär, ja men du får inte gå 5 minuter till från lektionen om du är klar med allting. Jag vet att mina lärare på min gamla skola i Sverige, de kunde släppa oss 20 minuter tidigare om vi var klara med allting. Men här, alltså de släpper inte dig. Alltså sitter du bara i klassrummet och håller på med mobilen, ja okej, men de släpper inte dig. Vi har även inga raster mellan lektionerna. Och det är, alltså, så vi har typ, varje lektion är 70 minuter lång. Så vi har 2 lektioner på morgonen, 70 minuter, och sen har vi rast, 20 minuter. Och sen har vi en 70 minuters lång lektion, en till 70 minuters lång lektion, rast. Och sen har vi en sista lektion på 70 minuter. Alltså jag vet inte vad jag tycker om det, för det känns som att hela skolan går mycket fortare. Men alltså andra sidan så är det, alltså det är jobbigt efter. Alltså att ha 2 70 minuters lektioner, alltså du är ganska trött efter det.
Ja, i alla fall. Det här är i alla fall någon skillnad som jag har märkt mellan skolan i Sverige och skolan i Australien än så länge. Och ja, jag hoppas att ni vill fortsätta följa mitt utbildningsår. Så ja, hejdå!